boys, Tallberg boys. Oh my god. 6-0. Jag visste det. Hej och välkomna ska det vara till den årliga FIFA-tävlingen där vi alltid får stryk i. Ja, nu vet vi ju inte om det här är sista gången vi har en årlig FIFA-tävling. Nästa gång kanske det blir EAFC, eller vad heter det? Ja, det lär inte heta FIFA i alla fall. Nej. De gillade inte tanken på att lägga, var det 5 miljarder dollar skulle kosta att förnya licenserna. Kaffepengar. Ja, de gillade inte det. Så att de ville hellre ha kaffe. Så att, ja, det här är sista gången vi ser FIFA med FIFA 23. Vad ser du om det? Du har spelat det några dagar. Nej, men det är ju som vanligt. Alltså de... Förbättringar. Så, ja, små förbättringar. Och vissa grejer kanske inte alltid är förbättringar, men för det mesta är det alltid lite snyggare. Lite, ja. Nu har jag inte spelat skitmycket, snabbt men... Snabbt. Det känns alltid varje nytt FIFA som att det är så jäkla verkligt. Den känslan får jag nu igen, liksom att spelarna rör sig och ter sig jävligt snyggt liksom, och verkligt. Mm. Sen när man spelat massa så tänker man inte på det längre, men det är alltid den känslan jag får på ett nytt FIFA. Liksom. Det tycker jag nu också. Ja. Så har de lagt till ett nytt powershot, typ, eller vad det heter. Mm. Det är lite som gamla FIFA Street nästan, när liksom du kameran zoomas in på liksom gubben och så bara får man del av superskott. Det är lite roligt tycker jag faktiskt. Som i Mario Strikers. Ja, det är lite mer arkadigt faktiskt. Ja. Och det är bra. Väldigt oväntat. Ja. Ja. Så. Men det kanske har gått lite mer åt det här Pro Evolution-hållet då igen då. Arkad. Arkadfotboll. med inga riktiga namn heller. Nej. Det blir ju så här, ni ser att vi har bytt plats. Det är för att Thomas blev förbannad på mig, för han bara, åh, jag kommer torska igen mot Kasper. Ja. Han vill inte torska med 18-0, han vill torska med 15-0, så därför tog vi in Tommy på min plats. Mm. Så jag kommer sitta och kommentera lite. Jag kommer agera fotbollskommentator idag och liksom spiffa upp en bit. Ja, och sen är det faktiskt ett byte här nu. Så vi ska spela med Man United, hans favoritlag, och du får spela med Varbergs Boys. Jajamän. Ja. Det är ju viktigt att vi har Varberg Boys. Ja. Vi är ju Varberg, vi måste ju försvara de här färgerna, så att lite stolthet måste du väl ha. Ja. Ja. Fast du kommer ju gråta när du spelar mot Man United. Så nu är det alltså Tommy och Thomas som spelar mot Kasper. Och förra året, för er som såg det här förra året, så vet ni att vi torskade med 18-0. I NHL torskade vi väl med 28-0, tror jag. Ja, 28 eller 29. Ja. Ja. Du tänker göra det bättre nu då? 30-0. Ja, vi får se. Jag tror det blir tufft. Jag tror det blir nog inte riktigt lika mycket utklassning i år, det tror jag inte. Ja, vi får se. Ja. Men du har ändå tränat lite på det här, det har inte vi gjort. Nej. Ja, vi kör väl igång. Ja. Jag säger bara så här, det viktigaste är att man deltar, inte att man vinner. Precis. Riktigt så kul. Kör vi classic match eller? Ja. Ja. Men vi kan ju prata om det här med FIFA-licensen då, lite snabbt. FIFA-licensen är de riktiga namnen. Precis. Manchester United. Om det är så att de inte får FIFA-licensen, så kommer de heta Manchester Football Club. Ja, eller något annat då ju. Ja. Och de kommer inte ha samma dräkter och de kommer inte ha klubbemblem och så vidare. Men de kan ju köpa hos Manchester United själva då. Precis. De kan gå till laget, men det får inte heta FIFA va? 18-0. Jag ska gissa på 23-1. Och att den där ettan blir ett självmål. Så att jag drar med det. Nej, jag ska vara snäll. Jag tror 16-1 tror jag. Jag tror inte att får vi ett mål så är jag helt över höj. Alltså, så glad. Men du hör ju, jag tror ju vi på det. Vi hoppar över det här. Färdig med det. Ja. Lycka till. Vänta. Vem är jag? Vad är jag? Jag är blå. I'm sure that's being echoed by the guy. Det röda laget är alltså Tommy. Varför är han så långsamt, Thomas? Jäkla snöa gubbar. Just det, man kunde springa, ja. Ja. R-knappen. Känns inte som den här gubbar kan. Dra, spring! Åh, Thomas, jag med! One of the greatest players ever. Vänta. Åh, shit, han har flytt. Ja, det började. Nästan, Kasper. Började nästan. Sen har de ju lite nya grejer med. De har lagt till på hörnor och frispark och sånt. Okay, det är nya grejer. Det har jag inte riktigt.
Ja, du kan lägga vart på bollen. Det är som biljard, va? Biljardspel. Ja, ungefär. Du kan liksom skruva och sådär. Ja, lite så. Åh! Nej, helvete. Åh, vänta. Outside. Ja, väldigt spännande. Men jag skulle inte kalla det bra fotboll just nu. Nej, det är lite... Vänta nu. Division 6 fotboll. Snyggt pass där till Thomas. Kommer tillbaka till mig där, ja. Det är som United på riktigt. Kolla. Ja. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Det här. Titta, titta, oh. Titta. Nu. Amen! Vad sickert försvar. Alla var... Det känns jätteroligt att vara i Kaspers lag. Ja, det är det. Det känns med fan. Yes! Helt med Mattias. Jag visste det. Ja, det är bra. Det försvaret är mäktigt. Vänta. Jag kan ju bara upplysa er som tittar om att om ni vill ha chansen att vinna ett av de här spelen, ett FIFA-spel, ja, det så det håll koll på videon. Åh, oh, fan han bara. Nej, du kom tillbaka! Jesus! Ja! Det börjar inte bra detta. Nej, fan, det har bara gått 23 minuter. Yes. Åh, oh, Jesus. Jag visste det att vi skulle vinna det här. Ja, jag skitlar i det här. Kom igen. FIFA kan framkalla känslor hos folk. Ja. Det är mycket handkontroller som går sönder, ja, där ute. Jag har gått sönder ett antal kontroller, kan jag säga. Har du det? Ja. Jag har aldrig slagit sönder en handkontroll. Never, ever. Ja, men det är bra. Den är bra. Kom igen. Toppa. Nu. Kom igen nu, Thomas. Där kommer jag. Hur fint är jag? Ja, du håller inne L2 och sen högerspaken. Åh! Snyggt! Åh, oh, fan, vi är ändå... Det där var bra. Där. Kommer jag med... Kaspi är ändå lite chans. Oh, oj, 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 oj. Det hände någonting i alla fall. Ja. Fantastiskt bra. Kolla undan. Den hamnar ändå inne i boxen. Nu är de laddade. Ja. Känner du dig hotad? Ja, men lite. Alltså, än så länge är det mycket tuffare än vad jag tänkt mig. They are on vänta, fire. Vänta. Ta hand. Nej! Vilken målchans. Skitbara målis. Hur känns det, Thomas? Vara. Jo, det är kul. Är du nervös? Ja. Mm. Pressa där. Nej! Nej! Ja! Yes! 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 Vi kommer vinna det här. 3-0 för... Nej, men jag fattar hur fan kan han hålla den. Sätt lite klister. Det var ju en långpass, jag kommer inte ihåg. Fyrkant. Jag har aldrig vunnit fotbollsspel och det börjar kännas skönt nu. Och vill ni nicka och så kan ni göra det antingen med passknappen eller skottknappen. Åh, vänta, jag är med. Jag är med. Nej, bort med den. Bort med den. Så ja. Där kommer det. Åh, oh, nej. Oj, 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 oj. Åh, oh, gud, vad snyggt. Nej! Ja! Goal! Golazo! Yes! Alltså, DJ, alltså, hans statistik är ju så dålig. Varbergarna bara kör över dem. Oh. Kom igen nu då. Nej, var matchen slut? Ja, men halvtid. Du vet. Ja, just det. Halvtid redan? Halvtid, det här är bra. Ja. Du kommer ju aldrig hinna till 17. Nej. Nej, jag sa ju. Det blir det bra här. Okej, okay. Nu är jag den här. Är det kortare matcher än vi körde förra året? Nej, det tror jag inte. Det kan man välja själv, men jag kommer inte ihåg vad vi körde då. Det måste vara längre. Ja, för så länge har vi inte kört. Oj, nej, det gick jäkligt fort. Såg du annars? Ja, han dog ju nästan. Nu är det andra hållet, Kasper. Ja, oh, tack. Det är lugnt, det är lugnt. Så du vet. Det är bra. Så du inte gör självmål. Nej! Åh! Oh! Gol! Forza Varberg. Nej, det var snyggt. Vi håller undan här lite nu. Ja, vi håller undan. Ja, vi måste stänga igen lite. Stäng igen här lite nu. Stäng igen kiosken. Ja. Och stäng igen kiosken, grabbar. En väldigt intressant match, väldigt väldigt spännande. Grabbarna kämpar hårt här, men jag och Kasper håller emot.
Vi sätter hårt mot där hårt har mot vi det. Hårt. Nu gör jag drar med Ronaldo här nu. Nej. Jag vet inte hur man tar bollen. Jag kommer här. Tackla bara. Åh. Oh my god. 6-0. Jag visste det. Gör ett mål nu då. Ja, vi, så vi får lite motstånd. Ja, vi måste göra lite mål. Jag känner mig uppe och snackar lite i andra laget. Mm. Jag känner mig som en riktig femte kolonn här nu, men jag ville vara på ett vinnande lag. Där har vi det. Yes. Jag möter här. Där. Nej, jag ville... Åh, oh, shit. Åh, oh. Ändå! Oh, där ja. Där ja. Nu kontrar vi. Så ja. Åh! Oh. Ronaldo. Nej. Ja, det var tungt. Det här kommer vi vinna, Kasper. Spring! Nej! Vad fan! Åh, snyggt! Det var inte bra, Kasper. Thomas. Bra, Thomas. Nu är jag besviken. Ja, men vad fan. Tänk nu. Det är ju väldigt realistiskt, pressa, det som du säger. Pressa. Åh, oh, nice looking pass. Oh, nej! Åh! Oh. Oj, oj, oj. Vad menar du? Hur gjorde man nu? Du styr båda spakarna åt det hållet. Okej, okej. Va? Nej. Jo, kom igen. Jag tyckte det var... Det är du. Du styr med båda spakarna. Ja, är det jag? Ja. Du säger aim och shoot där. Jag visste det. Gjorde du en sån? Ja, men. Fuling. Nej, men jag visste han skulle göra panenkan. Jag ångrade mig direkt. Kaxigt. Och så bara Ullared över hela ryggen. Jaha. Kolla. Boom. Oj, bra, det var så kaxigt. Ja, det var snyggt. Cheeky, det får man lov att säga. Nej. Fan. Potential danger. Nej. Alltså ni håller ju emot bra, grabbar. Det får man ju säga. Ja. Det är lite som i Star Wars när Darth Vader kommer. Båda riktigt köpte korv. Nej. Nu kör vi. Åh, oh, nej. Kom ihåg att andas, grabbar. Oj, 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 oj. Nej. Thomas, upp. Jag har den. Det är typ 30 sekunder kvar eller något. Mm. Vi är på 81 minuter nu. Spring! Vad sa du? Spring, backjävel. Ja. Så. Det kontrar vi. Nu kontrar vi bara ytterligare. Han måste, det var nog en back. Oh ja, nu. Oh! Det blir en god skott på mål. Jajamän. Mm. Snyggt. Det tar vi. Vi tar det, ja. Snyggt. Ja. Vänta, nu. Nu kör vi. Wow. Ja. Två skott på mål. Ja, det är det. Det är med i statistik. Tryckte du bara Tom eller siktar du? Nej, det var jag. Nej, var Tom. Gjorde du det? Siktar du eller tryckte du bara? Ja, det var ju okej. Ja. Väldigt. Det var okej. Det är roligt. Väldigt bra match. Det är ju synd att man är så dålig då. Mm. Ja, det men jag tror att det här kan ju bli... Alltså, du vet, om man spelar med någon som är jämlik sådär, så kan man ju lära varandra. Ja, exakt. Det är väldigt, väldigt svårt att spela mot någon som... Ja, det är ju skitsvårt. Man måste ha samma nivå och matcha, alltså man känner att man har... För nu, när ni spelar mot oss två, då är det ju liksom... Ja, det är ju väldigt svårt och alltså, mota. Så att jag menar, jag känner ju det här är lite för lätt. Ja. Men vi tar väl en match till. Nej. Det var så kort. Ja, då får du. Nej, alltså jag kan inte, jag har ont i axeln idag. Jag ser. Så kör, så ska vi se. Det är så korta matcher, så vi kör en till. Ja, det var nog kortare än sist, tror jag. Ja. Men är det en smula långsamt? Vad sa du? Är det en smula långsamt? Alltså, dubbarna rör sig lite långsamt. Det är inte så ultra-arkadigt, liksom. Men ni rör sig så snabbt. Ja, kanske, men... Varberg! Varberg! Nu? Okej. Jag tycker ändå... Nu tar vi det lugnt, bara. Lugnt och fint. Ja, andas, grabbar.
Jobba systematiskt. Så ja. Och nu springer jag här. Jag som springer där. Där kommer den. Och nu kör du. Nu kommer jag. Scott McTominay plays alongside Bruno Fernandes. Åh, nu då! Skit för fan! Vad sköt du? Jag tryckte på cirkel, man får sköta lite på nej. Mål. Ja, vänta nu. Du där, passade. Där, på kanten. På kanten. Nej, lägg av. Jag var inte offside. Okej. Okay. Man blir svettig. Man blir svettig. Hände. Kom igen nu. Så ja, så ja. Till målvakten. Nej. Oj, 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 oj. Heter det interception som i amerikansk fotboll när man tar bollen så där? Heter det så? Eller vad säger alltså man? Alltså bara... Ja, där ja. Ja. Nu. Jag var sen på den. Vänta. Ja. Så det är ju som... Vänta. Du. Jag stänger. Men... Ja, men det är bra. Han tar bollen. Jag själv mål. Bara upp med foten lite grann. Så här. Det är ju som de här gubben springer i kära. Ja. Ja, lite så. Vet du hur det är. Advantage, Manchester United. Pressing really high. Nu, okej, nu drar jag. Okej, okay. Nu, emellan. Ronaldo. Nej! Oh! Du var ju så snyggt du! Det gör jag med. Nej! Okej, vänta. Nu kommer vi. Nej, han kommer dra oss under. Jag visste att han skulle komma där. Kom igen! Bam! Ja! Jag läste den, Kasper. Ja, jag är mållös. Jag har en fars utspelare här. Nu kommer stickan. Nej! Det här är bra fotboll. Jag skulle säga att det här är världsklassfotboll. Ja, det är precis. Det är vad det är. Det är... Jag har väldigt roligt. Jag har aldrig känt mig så här bra i fotboll som jag gör just nu. Men ni får en redig match, grabbar. Ja. Nu kommer jag ner där. Åh, snyggt. Nu kommer den, stickan. Åh, jag går in. Nu kör vi. Nu. Åh, fy fan. Alltså, jag ser ju svettig ut. Ja, jag med. Det är mycket adrenalin här. Vänta. Väldigt mycket adrenalin just nu. Nej, gud, han är så snabb. Turboknappen, Kasper. Turboknappen. Ah. Nej, men det är lugnt. Vi tar den. Du måste springa. Du springer så snabbt, alltså. Ja, men jag bara håller inne. Jag med. Nej, det gör jag också. Är så sörja, liksom. Det händer ingenting. Ja. Det jag menar, det kändes lite långsamt. Det är för att de är lite tjocka och trötta. Ja, exakt. Men de känns alltid tjocka och slöa i början. Alltså, det är... Alltid så. Åh, rensa bara. Men vad är det för jäkla så? Men det luktar, luktar. Det där är inte... Vi håller i. Ja, vi håller i. Kom igen nu. Han ska... Ska vi maska det, lite också, eller? Nej. Det står faktiskt 0-0, Thomas och Tommy. Vänta. Mm. Och nu är det första halvlek. Kalla, det handlar om att inte gå bort sig här nu. Jag går tillbaka med mittfältet. Där är det. Men det är lugnt. Jag rensar bara. Så, ja. Ja. Kan det vara så att ni spöar oss? Nej. Du har inte gjort ett skott på bålet. Men intentionen är där. Intentionen finns. Ni har viljan, ni har intentionen. Dit. Inställningen. Ja, nu hör man frustration från Kaspers sida. Det här är riktigt bra. Mm. Om vi kan få Kasper, han i balans, det är det som är. Nej! Vänta! En domar! Det där var typ lite tackningen där. Ja, då var vi dubbarna ut, fy fan. Nu gör jag till min gubbe obalans. Hur var det med trasiga handkontroller? Den kommer paja sig. Okej, okay, jag är med. Bara skjut upp dem bara. Ja. Kasper, det här är inte riktigt okej. Okay. Nej! Vad gjorde han? Nej! Du passar. Nej, men lägg av, dra åt helvete. Kolla reprisen nu, kolla på den här. Titta. Jag vill inte se den. Nej, vi ser den. Vi kan kolla reprisen. Ja, vänta, nu. They've been too easy to defend against. Ja, men vad? Du vet att du kan trycka på den. Jo, vilken? Den. I nästa. Cirkeln, ja. Ah, fan, cirkeln var det. Ja. Just det. Jag tänkte, vad fan, det hände ingenting. Nu skärper du dig, Kasper. Ja. Ja. Utspark är den, Itza. Du kan hålla in den, ja. Du kan också passa ut, som det är innan. Afrika. Så, ja. Där har vi den. Där emellan. Yes, gå bara. Kan det vara så att grabbarna kvitterar här nu?
Inte hemma. Va? Det är inte bra. Väck med den bara. Väck med den, ja. Nej. Mm. Det var så genomskinligt. Jag hade nästan tänkt att Tommy och Thomas, ni skulle göra kvittera här. Det hade varit fint. Nej. Nej. Åh, nej! Oh, nej! Men vad är det för avslut? Ja, det var ja, det var riktigt tåfjutt, det var det. Han snubblade på sina egna fötter. Alltså, om vi vänder det här nu. Kasper, 0-1. Ja. Eller 1-0. Beroende på hur man ser det. Det är inte bra. Nej, det är inte okej. Okay. Jag är inte så bra som jag har fått det att låta så. Medelmåtta. Nu. Nej! Oh shit. Håll han, håll han! Alltså, ni spelar bra, grabbar. Ja, men vi mår. Vi får en riktigt motstånd här. Jag tycker det är lite jobbigt. Vänta, kom igen. Åh, gud, va? Gå in och kötta där nu. Där, ja! Nu! Solklart. Usch, vad fult. What? Nej, det var ju så fult. Vadå, jag fattar ingenting. Det gör inte de heller, kolla. Ja. Är det någon som styr målvakten nu, eller? Nej. Nej. Vi säger nej. Åh, det är han försöker med en variant! Sneaky alltså. Nej, men. Sneaky. Det där, jag gillar sånt. Ja, men det är sånt vi snackar lite om innan du skulle göra. Ja. Vi pratade om att vi skulle vara lite sneaky. Ja. Jag är väldigt stolt över min team member Kasper ändå, som upprätthåller ordningen här. Men där, ja. Jag rensar bara. Spela med tegelsten. Nej, håll ut nu. Det är 5 låtsas minuter kvar. Ja, ja. Vänta. Oj, vänta, jag droppar tillbaka lite. Yes, yes. Nu kommer jag Ronaldo här. Nej, vad gör jag? Ja, det där var. Oh! Du körde sån power shot. Visste ni som man gjorde? Ja. Jag läste på. Kom igen nu. Ja. Kom igen, sista chansen nu. Ja. Är det sista? Det här ja, okej, vänta. Det är en minut kvar. Okej, vänta. Låtsas minut. Jag måste ungefär göra någon sekunder. Jävla. Ja. Åh, nej. Vem var den? Och där blåser det. Åh, vänta. Nej! Det är inte sant! Man, han är så men han springer nu! Det fortsätter. Det är inte klokt! Ja! De här gubbarna är ju så jävla roliga. Oj. Men vad fan? 40 friläge. Nej, jag ska inte klaga. Okej. Ja. Men nu får han ändå blåsa. Ja, jag har med det! Jag är inte nöjd. Ja, det var med. Från förra året till andra matchen till nu. Det där var, nästa år! Ja. Det där var väldigt bra spelat, säger jag. Jag måste säga att jag är stolt över er. Ja, men 1-0! Ja, det är... Alltså, ni det blev det första, men 7-0. Ja. 7-0, 1-0, förra året 18-0. Ja, ja, men det är in. Kanske till och med så att det finns en chans i NHL också. Ja, att du har kört 22-0. Har du kört 5 matcher så kanske jag hade förlorat sist. Nej, det tror jag inte. Vi skapade inte en enda. Nej. Jo. Ja, det var ett skott liksom, utanför. Men ja. Vad tyckte du? Ja, var kul. Ja. Är de svåra? Ja, men alltså mycket bättre än jag trodde. Ja, du blev lite frustrerad där ett tag. Ja, det var ju det som var det. Det var liksom min vinst. Ja. när man kan stoppa lite för oss, va, i det här laget. Jag är stolt över min lagkamrat. Vi vann och jag har aldrig varit en vinnare förut, så ja, att, måste göra en shoutout till boys då för vinna med. Ja, det är klart. Det är en bedrift i sig att vinna mot. Det här kan jag få, grabbar. Jag kan få vara på det vinnande laget en gång. Snälla. Ja, jag måste skilja från mig lite, för de är ju... De dåliga gubbarna på FIFA är jäkligt dåliga. Kan jag säga. Du ser alltså att Varbergs boys är dåliga nu? Jag skojar, de är skit. Ja. Men om man jämför då så är det... Ja. Blir de ju dåliga. Ja.
Ja, nej, skitkul. Det här var väldigt roligt ja. Att titta på liksom. Jag har aldrig varit så involverad någonsin. Ja, alltså. Det var skitroligt. Mm. Mm. Det är något så roligt med fotbollsspel ja. Eller sportspel överhuvudtaget. Alltså. Ja. Det blir ju tävlingsinstinkt ja. Kommer fram liksom. Mm. Ja. Jag gillar ju de arkadiga, men då vill vi volta läget. Det är väl arkadigt. Mm. Ja, det är ju mer som streetläge liksom. Ja. Mm. Ja. Ja. Vi ska väl ha en tävling också. Ja, det ska vi ha. Vi ska tävla ut 4 stycken kopior av det här. PS5-versionen är spelad av vårt proffs här. Mm. Så den är öppnad och den kör vi nu. Så den får ni öppnad. Vi har alltså det är till PS5. Mm. Vi har till Xbox Series X. Vi har till PS4 och till Switch. Mm. Vi kommer tävla ut alltså alla de här 4. Så vi kommer ha 4 vinnare. Mm. Vad ska man göra för att vinna det här? I och med att det är sista FIFA så kanske vilket FIFA som har varit ens favorit FIFA genom åren. Och bra. Det är bra. Eller kanske bästa FIFA-minne i fotbollssammanhang. Ja. Ja. Det är också... Alltså FIFA-spel? Eller nej. Men då blir det ganska stort, tänker jag. Då är det svårt att sålla. Mm. Är inte det? Jo. Ja, jo, kanske. Mm. Vi skriver i description. Mm. Precis, kolla description. Mm. Jag gillar den här tanken med vilket favorit FIFA man har. För att om man är ute efter ett av de här, då har man nog spelat FIFA någon gång, antar jag. Ja, ja, gud ja. Så då gillar man ju serien och då har man en favorit FIFA. Ja, men Kasper, har du någon då? Så, du är satt på pottkanten lite, men alltså... FIFA 67. Du kan ju ta det du har spelat mest. Alltså, det är ju säkert något av... Kanske typ så här FIFA 17, FIFA 16 eller någonstans där omkring. Men när jag hade som mest roligast var ju egentligen liksom typ FIFA 08, 09, sista PlayStation 2-spelen jag körde och tidiga PlayStation 3-spelen. Liksom. Det är de jag har roligast minnen till liksom för rådlivet lite. De blir ju mer och mer avancerade. Ja. Så att det kanske är det att när det är lite mer basics här och inte så mycket bells and whistles, då blir det ju... Ja, men alltså man satt och körde offline och bara kötta. Mata karriärläge, så det var bara sköj liksom. Ja. Nu är det ju så stort och... Ja. Ja, som du säger, avancerat och det är ju... Men grejen är, när jag började spela FIFA, då fanns det inga såna här spakar. Nej, precis. Liksom. Och nu gör man hur mycket grejer som helst med de här. Ja. Så att det är där you lost me. Ja. Det var på, var det Atari 2600 va? En knapp. ColecoVision med ratten. Ja. Kommentera nedan ert favorit FIFA eller bästa FIFA-minne. Mm. Och gilla subscribe. Ja, precis. Och dela gärna om ni kan. Ja. Till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej då. Hej då. Hej.